Jag vill mana alla i Sverige att inse allvar i den här situationen. är Är du också bekymrad över elförsörjningen? Hör du av dig till oss på egenkraft.com. Jag heter Torbjörn Sassersson och jag är redaktör för tidningen Newsvoice. Vi lägger ut debatterna och nyheterna som du inte kan läsa i massmedia. Nu sitter vi här med Fabian Fjelling i studion. Välkommen. Tackar. Eh, och, eh, Fabian är då tidigare före detta stridspilot, kapten inom flygvapnet. Ja. Yeah. Och eh, idag så jobbar du som kommersiell pilot. Ja, yeah, det stämmer. Eh, och, eh, du flyger, vad är det för plan du flyger idag? Jag flyger passagerarflygplan, så 737. Mm. Är det de här stora? Ja, det är 100, 189 passagerare på, okay. på de jag flyger. Är det i mm. Europa eller flyger över Atlanten också? Ja, Europa mest. Europa, mm. ah, okej. Okay. Vi ska ju prata då mer, mest idag då om eh, dina erfarenheter som stridspilot. Och, ja. eh, vi ska titta på lite klipp eh, från eh, TV när de pratar om Ukraina kriget och krigsmaterial till Ukraina och stridsflygplan till Ukraina. Ja. Eh, ska vi titta på det första klippet? Är du beredd? Ja. Okej. Swedish Kraken, which is fitted with long-range missiles, mm. Are technically capable of competing with the Russian Air Force. The Greipen can take off and land quickly, allowing it to operate from roadways, small public airstrips, and taxiways. One little shipping box holds all of the maintenance supplies, short exposure personnel and equipment stationed close to runways to prevent being killed or damaged during an assault. The US Air Force also praised Sweden's military strategy. According to Gripen E F aircraft manufacturer SAAB, the Gripen C Giswe /E fighter jet, for instance, can land at a height of 600 meters and take off at a distance of 500 meters. With only one technician and five mechanics conscripted, the SAAB could be refueled and rearmed in less than 10 minutes. Saab JS39 Gripen C/D fighter jets have been suggested for the Ukrainian Air Force by a renowned defense think organization in the UK. NATO members have previously declined requests for Ukrainian fighter jets out of concern over escalating relations with Russia. The need of sending fighter jets to Ukraine is emphasized by experts. Ukraine will be exposed to another Russian offensive assault if this is not delivered. Ryssland är utrustat med kraftfull långdistanseldrift i form av ett antal ballistiska och kryssningsrobotar, well samt iranskt försedda kamikaze-drönare. Mm, det lutar åt att det ska vara eh, Gripenplan som man skickat till Ukraina. Vad säger du om det? Ja, alltså, jag tycker det är helt... Eh, jag blir nästan upprörd att eh, Sverige ska skicka avancerat krigsmateriel till, till Ukraina. Eh, vi har ju förut haft regler om att vi inte exporterar vapen till krigförande länder. Men det är tydligen inget vi funderar på längre. Jag tror säkert att JAS är jag ser ett passande flygplan för Ukraina. Det var länge sedan jag flög JAS nu så att jag är inte uppdaterad på vilket hot och vilka uppdrag och sånt som som Gripen skulle kunna användas till, men det är säkert ett väldigt bra vapen för, för ukrainska flygvapnet. Men skickar vi svenska flygplan till Ukraina så signalerar ju det att det är inte en, man räknar med ganska lång, långt engagemang för att det kommer att ta ett långt jag skulle gissa på åtminstone ett år att utbilda ukrainska piloter att flyga JAS-flygplan. De här ukrainska piloterna de är, utbildade på, de är redan utbildade, så att säga. så Vad är det för plan som de flyger idag? Vet du? Ja vad jag, vad jag vet så är det väl gamla eller före detta ryska flygplan som MIG-29 och SU-27, SU-25 tror jag också de har och frågan är om de inte har SU-24 också. På min tid så var SU 27 ett väldigt bra flygplan. Det har ju uppgraderats nu. Jag har inte hållit mig liksom uppdaterad på vad de olika uppgraderingarna innebär men, men på min tid var SU 27 ett, ett mycket bra flygplan, om än dyrt. Men varför räcker det inte med att de utbildas i en månad för att flyga jag, som de redan är så duktiga piloter och har bra, bra plan? Alltså det, är ju, det tar tid att lära sig ett flygplan, alltså man kan starta och landa med det efter ganska kort tid men om du ska använda det i en stridssituation som ett vapen då behöver du ganska mycket träning för att du måste kunna utan att fundera på var sitter knappen för Signwinder-roboten. Hur var det nu jag siktade med den här roboten? man ska kunna switcha över direkt till vilket vapen det är nu man väljer och direkt kunna eh, låsa, låsa och avfyra vapnet. Man, det får inte vara en liksom, fördröjning där. Eh, hur, hur var det nu jag gjorde med den här missilen eller det här vapnet? Eh, och det, det kvittar om man är jätteduktig. Det går inte direkt. Man måste ha träning för, mm. att, för att kunna använda flygplan. Alltså, i, idealt så är flygplanet en förlängning av din kropp. Liksom. Och, och det blir det inte oavsett hur duktig du är så, så blir det inte det eh, på en månads träning. Liksom. Det, det krävs träning och jag så, skulle gissa på ett år. Ett år, det är min gissning. Inbegriper det även träning i att vara, samordna med andra eh, divisioner inom, inom militären och så. eller är det liksom bara att flyga planet? Ja, det jag det. tänker på är, är ju flyga planet och alltså, även kanske interagera med andra men sen så ska ju de här man interagerar med, alltså om du är med, med stridsledning och, och eh, vad det nu finns för annan kommunikation. De som lämnar information till flygplanet i en stridssituation ska ju också vara tränade. Du menar stridsledning? Stridsledning, ja. ja precis och målangivelse och sånt. Alltså, nu var det ganska länge sedan jag flög JAS och jag flög aldrig så mycket att jag använde JAS som ett vapen. Jag påbörjade inflygningen sen så började jag min, min det, civila karriär med kommersiell flygning. Så att jag kan inte ge detalj, synpunkter på hur man använder JASen, men modern flygstrids... Fly, stridsflyg det är ju samarbete mellan flygplan, samarbete mellan flygplan och marken och, och, och samarbete mellan flygplan och stridsledning. Och Det är inget man bara fixar på en vecka. Liksom. Tror du att svenska piloter kommer att flyga med de ukrainska piloterna under träning och tror du att svensk personal kommer att sitta i stridsledningen i, i, när det är skarpt läge? Ja, det, det kan jag ju inte riktigt uttala mig om, men, men jag är det skulle förvåna mig om det inte kommer att vara svensk personal som utbildar ukrainsk personal. Sen eh, så hoppas jag verkligen att man inte sätter in svensk personal i, strids, i strid i Ukraina. De kanske får sitta i Sverige och, och ha telefonsupport. <laughs> ja, precis. Eh, ja, alltså, jag, min gissning är att de, de kommer, svensk personal kommer i så fall utbilda ukrainsk personal som sen får eh, ta striden själva, så att säga. Eh, <hör> Men det innebär ju att Sverige kommer att vara engagerat i ganska lång tid framöver som en part i striden om man säger så, som, som eh, utbildare. Och, eh, ja, det tycker jag, förut var vi neutrala, det kan man ju inte säga att vi är om vi Nej. gör en sån sak. Nej, det, det blir alltså att det blir utbildning något år och sen så ska det ju också vara ett krig i ett år till eller två? Ja, det, får man ju, det måste ju vara någonting de räknar med. Så om man ska, om man ska använda JAS effektivt så ska det vara piloter som är väl tränade. Och, ja, de räknar tydligen med att eh, kriget fortsätter ja, något år till. Mm. Eh, och, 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 utöver det eftersom jag gissar på att de inte räknar med att när de kan krigsplacera ett jas så är kriget slut. Men det, det vet jag det kan man inte veta visserligen. Men, det är, inget kort, det är ett kort engagemang att skicka lite Karl Gustav pansarvärnsskott. Men att skicka stridsflygplan, det är, det är ett längre engagemang. Mm. Och Jag tycker det är katastrof att, att Sverige tar ställning på det sättet i en strid mot, mot Ryssland som traditionellt har varit, eller Sovjet har ju förut varit det som varit vårt motstånd, vårt hot. Och Jag har ju inte sett Ryssland som ett hot. Det är, ju, det är ju media som har piskat upp det rysshatet som är i västvärlden. Men Sovjet var ett hot eh, och det var bra att vi hade ett starkt försvar emot Sovjet. Mot Ryssland är jag tveksam till om vi egentligen behöver vara så oroliga så länge vi inte går med i NATO och så länge vi inte börjar pumpa in vapen i en, i en konflikt där Ryssland är part. Men ser du någon möjlighet för, för Sverige att hjälpa Ukraina som de vill utan att vara ett krigsförande land mot Ryssland. Ja, man kan skicka dit humanitär hjälp. Man kan för försöka skicka dit förhandlingsdelegationer och försöka få en förhandlingslösning på, på det här kriget. Det hade man definitivt kunnat göra. Då, då tar man till ställning. Men att pumpa in vapen, är, då tar man ställning. Carl Bildt var ju fredsmäklare under Jugoslavienkriget. Är mm. han en lämplig person att skicka in för att eh, fredsmäkla? Alltså den frågan är inte ens på bordet, men vad tror du ändå? Jag, jag, har, jag personligen har inget förtroende för, för Carl Bildt och jag, så vitt jag vet så är han inte en populär person i Jugoslavien, i det området som Jugoslavienkriget var i. Inte så, ens då? Jag, jag vet inte hur det är. Alltså jag, jag kan inte säga att jag har något, men vad jag har förstått så är han inte populär i det området. Inte i Ukraina heller? Nej, i, i Jugoslavienområdet ja, okay. menar jag. Sen du... hur det, jag. Jag anser inte att han har gjort bra grejer. Mm. Men eh, det borde gå att hitta någon som är mindre kontroversiell som skulle kunna försöka mäkla fred, fred i Ukraina, tycker jag. Mm. Mm. Ska vi titta på nästa klipp? Ja, visst. Ukraina is med USA och Sverige och att to receive F-16 eller gripen fighter Jet. The Minister of Defense of Ukraine, Oleksii Reznikov, recently noted that the Swedish Saab Gripen fighter jet is one of the preferred options for upgrading the Ukrainian Air Force. Ukraine may not have the financial means to buy these fighter jets, so Ukraine may use American funds to buy these fighter jets either from American or Swedish inventory. Speaking to US lawmakers recently, Ukrainian President Volodymyr Zelensky made a strong plea for the United States to help Kyiv acquire military aircraft to fight Russian invaders and maintain control of its airspace. Among other possible options, there have been a lot of talks lately about the Swedish Saab Gripen or Lockheed Martin F-16 Fighting Falcon. In this video, let's examine which fighter jet could be a better option for Ukrainian Air Force. I will consider 3 factors for choosing aircraft for Ukraine. Funds to maintain fighter jets, the time required to train pilots and ground crews and the infrastructure needed to launch mission capable fighter jets. I think F-16 and Ripon are two aircraft that fit the bill for Ukrainian Air Force. Ukraine needs a skilled workforce to maintain these aircraft or the supplier has to send contractors to work in war-torn Ukraine. The US F-16C would come in healthy supply, although some analysts say it wouldn't be the perfect fit for the current mission facing the skilled Ukrainian pilots. While it could offer a medium to long-term solution for the country, it copes better with more comfortable landing conditions than those currently available in war-torn Ukraine. It lacks a short landing capability and needs plenty of maintenance support from advanced bases. Ukraine is pushing for deliveries of the F-16C Block 50, primarily for air-to-air -air combat and to eliminate potential Russian cruise missiles. Ukraine will soon receive nazim's anti-air missile with AIM-120 AMRAAM. Ukraine can interchangeably use AIM-120 AMRAAM with F-16 Fighting Falcon. The Ukrainian Air Force could be receiving the Gripen C variant, not the latest Gripen E variant. In addition, the JAS 39 Gripen was developed in such a way that it could be operated from unprepared airstrips or sections of highways. It would be very appropriate for Ukraine with not the highest quality runway coverage the gripen c has seven external payload bays carrying mbda mica raytheon am-120 amram and raytheon am-9l sidewinder air-to-air -air missiles the rbs-15f active radar-guided anti-ship missile and mbda Taurus kepd 350 long-range missiles could create an impossible environment for russia to operate from black sea and crimean airbase a better fit for their current demand is the Swedish Gripen, which is simple to maintain, Saab claiming it can be refueled and rearmed in 10 minutes to rejoin the fight quickly. However, there may be more political complications for Sweden, a neighbor to Russia, sending the Gripen warplane to Ukraine. Of course, we still do not know for sure whether the Swedish Gripen aircraft will appear in service with the Air Force of Ukraine, but their appearance is very desirable. It could fundamentally change the situation in the airspace of Ukraine that is the course of the war itself. Ja, Fabian, vad säger du om det här klippet? Jag, jag tycker att det var ett par saker där som är viktiga. Alltså att jag Gripen är ett bra flygplan som kan landa på korta banor och, och så. Ja, visst, det är bra. Det är ett bra vapen. Men det viktiga tycker jag var att, att eh, Eh, det, det ska finansieras av USA, alltså Ukraina ska få pengar av USA för att köpa svenska vapen. Eh, vi har förut inte sålt vapen till krigförande land eh, och då har det gällt länder långt bort som inte innebär någon som helst hot mot Sverige. Nu tänker vi tydligen sälja vapen till ett land som har en motståndare som vi traditionellt har sett som vår motståndare. Med andra ord vi för krig by proxy mot Ryssland. Det är en dålig idé för lilla Sverige att föra krig mot Ryssland. Eh, och sen så... Eh, vad var den andra? Finansieringen. Sen så att NATO, vad jag förstod, förespråkar eh, JASen för att de själva vill inte skicka egna flygplan. Med, risk, med den risk för eskalering som det skulle innebära med relationerna till Ryssland. Okej, okay, men vad innebär det för res, Sveriges relation till Ryssland om vi skickar stridsflygplan? Blir inte det också en eskalering av, av våra relationer med Ryssland? Det är klart att det är säkrare för USA att Sverige eskalerar sina relationer med Ryssland än att USA eskalerar sina relationer med Ryssland. Skulle det vara så att Ryssland reagerar på den provokation det är att pumpa in vapen. Om de reagerar mot USA eller mot ett NATO-land, då har de den här artikel 5 som innebär att övriga NATO-länder ska sluta upp bakom det attackerade landet. Och Det kommer man ju såklart se, att Ryssland attackerar det land som, som NATO-land när de svarar på vapenleveranser. Då har vi tredje världskrig. Om Ryssland reagerar på att Sverige levererar vapen och bombar sönder Saab-fabriken för att de inte vill att det ska skickas några fler stridsflygplan till Ukraina för att jaga ryssar, ja, då har vi inget världskrig. Då har vi bara ett krig mot lilla Sverige. Då har visserligen NATO-länder lovat att de ska kliva in och, och, och hjälpa till, men sådana löften har inte varit så jättemycket värda i, i, i historiskt sett, så att säga. Tror du att USA skulle gå in och skydda den här Saab-fabriken som du nämnde? Jag tror inte det. Jag tror att vi, skulle det vara så att, att Ryssland eh, angriper Sverige för att vi levererar vapen, så tror jag att Sverige står själva. Det, och, och, frågan är om jag ens skulle vilja att resten av världen kliver in och, och eh, tar Sveriges parti i så fall. För att då har vi ett en, tredje världskrig igen. Och jag tycker att, jag, alltså det är nästan så att jag till och med skulle acceptera att ja, man bomba sönder Saab-fabriken och så är det bra med det. Än att det ska eskalera till tredje världskrig. För det är det sista kriget vi har. Vi kommer vara en rykande askhög om det sätts igång. Men det verkar som att det har helt lämnat koncepten för men politiker i väst. Tredje världskrig inkluderar väl då i så fall kärnvapen? Ja, det, blir, det kommer bli ett fullskaligt kärnvapenkrig. Det här verkar vara ett exempel på att eh, USA frontar med Sverige för att slippa var krigförande land. Ja, precis. Varför är det ingen som reagerar på det i Sverige, att de gör på det sättet? Mot oss? Ja, det är en gåta för mig också. Alltså jag, det, det, så som opinionen har så att säga formats i Sverige är rätt fascinerande tycker jag. För att förut så var det självklart för alla att vi skulle vara neutrala för att inte riskera att dras in i ett tredje världskrig. Det är, fullständigt, det är borta ifrån medvetandet bland folk nu verkar det som. Och Jag tror att det har det är nästan bara media som är att skylla för det. För att de framställer ryssarna och Putin som galningar som, som begår bestialiska brott emot civila. Och då blir folk upprörda och eh, då lämnar logiken rummet, verkar det som. Eh, om man ser till vad är det värsta som kan hända när vi gör på det här sättet? Ja, det värsta som kan hända är att vi får ett tredje världskrig. Okay, vill vi ta den risken? Men det verkar inte vara någon som, som tänker på det sättet. Men politikerna och media, de får ju precis samma linje i det här. Ja. Och vad, vad, vad skulle du vilja säga till politikerna då? Om vi börjar, eller till media? Vad är det de måste göra för att det här ska bli en debatt igen? Jag skulle vilja att de bjuder in rysk ledning och frågar varför har ni invaderat Ukraina? Vad är, vad är era motiv? Vad, vad behövs för att ni ska gå med på att sluta kriga? Vad är, är Zelenskyj-regeringens krav för att sluta? Då kommer, de, då kommer då Zelenski-sidan och säga att ja, ryssarna ska lämna ukrainsk mark. Ja, men det är inte riktigt så enkelt, för att det är väldigt mycket ryssar i östra Ukraina och de har blivit utsatta för ganska mycket övergrepp under tiden innan Ryssland gav sig in i Ukraina. Oavsett vem som har rätt så tycker jag att man måste prata med varandra hellre än att skjuta på varandra. Och Vilken roll har eh, riktiga oberoende obe medier i det här sammanhanget? De får ju inte komma till tals, men de finns ju ändå. De finns, det finns ju framstående journalister som dyker upp och gör uttalanden. Va, va, är, ja, det, är det rätt väg att gå? Är det, ja, på... jag tycker ju det. Alltså jag tycker att det folk som, journalister som inte är regimtrogna eh, borde ges fritt spelrum att intervjua på båda sidor i den här konflikten. Men det finns ju, alltså det är ju ett brott i Tyskland att, att eh, rapportera någonting som går emot det, det västerländska narrativet. Jag brukar lyssna på en som heter Patrick, Lan Patrick Lancaster. Han springer runt i, i de olika krigsområdena och intervjuar folk. Och den bilden man får när man lyssnar på honom är att det är inte alls så enkelt som, som västmedia och, och västpolitiker säger. Det är inte så enkelt som att ryssarna är, är onda och ukrainarna är goda eller ukrainska regeringen eller ukrainska krigsmakten är goda. Alltså. Och, och den den, den enkelriktade bilden, den är så... Det är så vanligt när, det, när politikerna vill ha krig att de framställer ena sidan på ett väldigt eh, onyanserat sätt och, och framställer lidande människor som att det är deras fel. Och Så får man med sig opinionen och så kräver folk mer krig nästan. Det... Vad tycker du att vänsterrörelsen i Sverige ska göra åt det här? för att de har ju, Historiskt har de ju liksom stått på kommunismens sida och Rysslands sida. Men de hör man inte längre. Var, var, varför tror du de har tystnat och vad kan de göra idag? Jag tycker lite grann att, att vänsterhöger narrativet är vad ska jag säga, förlegat. Alltså, Sovjet var kommunister. De anser jag var farliga för västvärlden. Men Sovjet och Ryssland är två helt olika länder som jag, som jag uppfattar det i alla fall. Och, så om, det är, om det är vänsterrörelsen eller högerrörelsen. Jag tycker att alla borde söka efter vad är, det, vad är det Rysslands bevekelsegrunder att göra som de gör? Jag tycker att när jag hör, de gånger jag hör Putin tala så tycker jag att det är logiskt det han säger. Jag har nästan aldrig haft känslan av vad menar han? Men det har jag nästan alltid när jag lyssnar på västpolitiker. Att, att, men vad, vad vill de? Vad menar de? Och, och att eh, om de då hetsar till krig så har jag nästan alltid synpunkter på att de, de, säger inte hela, de ger inte hela bilden. Det kan ju vara svårt för eh, oss i Sverige då som vill ha en debatt att mm. Putin men eh, vi har ju en rysk ambassad. Kan de göra någon nytta? Ska, ska vi ska, tycker du att någon borde bjuda, ska vi bjuda in ambass rysk ambassad? Det tycker, jag. Det tycker jag definitivt och bjuder ni in eh, ryska ambassaden på en intervju här så ställer jag gärna upp och hjälper till med, med frågor. Eh, jag hade gärna velat prata med, med ryska officiella eh, eh, personer och fråga vad är den, varför gör ni så här? Vad är bevekelsegrunderna? Och jag, jag hade gärna, väldigt gärna velat höra det. för Just nu så är ju ryska medier censurerade i västvärlden. Och Kan man då få in någon rysk ambassad, ambassadör och prata här, så det är det vårt Fantastiskt. Jag har ju precis som du en sidoverksamhet eh, Newsvoice är en tidning som jag driver då. Det mm, känner jag väl till, och är en mycket bra tidning tycker jag. Ja, tack. Mm. Och du har ju också en, en sidoverksamhet och det är Patriotkompaniet. Precis. Och vad handlar det om? Jo, Det är så att jag hoppas på att kunna starta eller driva upp en, en verksamhet där vi säljer grejer. Nu är det kaffe, böcker och snus vi säljer men vi, jag vill ju väldigt gärna utöka sortimentet. Eh, till patrioter. Folk som är på vår sida, som har konservativa värderingar. och För de som vill ha en, en konservativ, patriotisk profil på, på ett företag, de ska köpa saker av oss i Patriotkompaniet. Kaffe, snus och? Böcker. Böcker. Mm. Ja, Okej. Okay. Men jag hoppas på att det ska bli mer, men det måste växa. Vi måste få upp försäljningen på det vi har först. Tack Fabian Fjärling för att du kom. Tack ett exklusivt skal i aluminium från RPO of Sweden är du säker. Mycket stödsäkert och strålningsreducerande. Jag vill mana alla i Sverige för att inse allvar till den här situationen. Putin är aggressören.